Att vara internationellt konkurrenskraftig är en absolut förutsättning för våra framgångsrika medlemsföretag. Därför är det också en nödvändighet att ha utbildning av absolut högsta klass. Och det är det vi vill uppmuntra och stödja med årets teknikutbildning. Prissumman på 1,5 miljoner kronor använder vi till fördjupat samarbete med våra 500 fadderföretag. Exempelvis handledning utav examensarbete både från företagssidan och från högskolans sidan. Detta för att öka kvaliteten i examensarbetet men förhoppningsvis också nyttan för företagen. Kreativitet. Möjligheter. Engagemang. Tillväxt. Samverkan. Framtid. Förutsättningar för att vi ska lyckas med vår utbildning är att vi får vara ute bland företagen. Känna på lukter, smaker, vara i miljöerna och verkligen se hur det är. Grattis! Ni har vunnit årets teknikutbildning 2010.